Belamrade arbetshörna där jag sitter och gör en ljudboksversion av min bok Growing Leaves. Och det kan jag göra här hemma tack vare programmet Audacity som är faktiskt väldigt avancerat. Det första jag gör är att spela in ett helt kapitel. Jag läser in ett helt kapitel och om jag läser fel så läser jag om. Om jag hostar så läser jag om. Om det kommer en bil förbi utanför så läser jag om. För det är väldigt lätt att ta bort och redigera i Audacity. Man ska bara komma ihåg och läsa om så fort det blir ett fel. Därför att lägga in i efterhand, det är inte särskilt lyckat. Det hörs alltid att man har gjort någonting där. Här har vi nu ett färdiginspelat kapitel med hostningar och upprepningar och felsägningar, och vi ska ta och redigera det. Monas musiklärare hade varit av den gammaldags typen som ansåg att Alice Cooper såg ryslig ut och att Charles Mingus var svårbegriplig och att barn helst skulle sjunga vårvindar friska. Hon fann sig inte riktigt till rätta med det när hon samtidigt hade en farbror som hade ögonen öppna åt alla håll. Monas musiklärare hade varit av den gammaldags typen som ansåg att Alice Cooper såg ryslig ut och att Charles Mingus var obegriplig. Som jag inte tyckte lät riktigt bra, då tar vi bort den här biten. Så har vi kvar den som jag tyckte var bättre. Monas musiklärare hade varit av den gammaldags typen som ansåg att Alice Cooper såg ryslig ut och att Charles Mingus var svårbegriplig och att barn helst skulle sjunga vårvindar friska. Hon fann sig inte riktigt till rätta med det när hon samtidigt hade en farbror som hade öronen öppna åt alla håll. Kanske hade hon bara haft en ovanlig otur, men kontrasten blev desto större när hon under sista året på mellanstadiet träffade Rickard, en ung gitarrist som hade valt lärarbanan eftersom han älskade att arbeta med barn. Och han hade samma öppna sinne som Aaron, vilket Mona snart märkte. De fick en fin lärare-elevrelation, men den skulle bli kort. I skolans musiksal fanns ett trumset och Mona utverkade snabbt att hon skulle få slå sig lös på det. Det var så det upptäcktes att hon kunde spela trummor, och det var så hon kom i kontakt med hårdrockbandet Traces of Spaces. Det visade sig vara helt rätt. Hon fick utlopp för sitt ursinne och killarna fick en rytmbakgrund som låg stenhårt på plats. Hon är ju skitsäker, det sitter som fan. Saken var klar till allas förvåning. Men hon spelade också piano, vilket Rickard snabbt blev varse. Han fick höra hennes besynnerliga improvisationer och förvånades. Trots att hon ännu hade en bristande fingerfärdighet tyckte sig Rickard någonstans höra ekot av Art Tatums halsbrytande lir. Och när hon fick hela klaviaturen att dåna genom att klämma in för kung och fosterland. Här har vi en felsägning. Trots att hon ännu hade en... improvisationer och förvånades. Trots att hon ännu hade en bristande fingerfärdighet. Och så en hostning. Oj. Tar vi bort. Trots. Och förvånades. Trots att hon ännu hade en bristande fingerfärdighet. Tyckte sig Rickard någonstans höra ekot av Art Tatums halsbrytande lir. Och när hon fick hela klaviaturen att dåna genom att klämma i för kung och fosterland och de flesta andra inte tänkte på något annat än att hon nog borde hålla sig till rocktrummorna, så tänkte Rickard att hon måste ha lyssnat mer än en gång på Bill Evans.
Han hade alldeles rätt. Sen, men var helt säkert ensam. Ja, om man tycker att någonting låter lite för starkt så kan man justera ljudstyrkan. Vi går in här och i menyn och ställer in förstärkning. Hur mycket ska vi gå ner? 3 decibel ungefär, så blir det mera nivå med det övriga. Enkelt. Alldeles. Trots att hon ännu hade en bristande fingerfärdighet tyckte sig Rickard någonstans höra ekot av Art Tatums halsbrytande liv. Och sen, nu har vi då en inläsning som ska vara felfri förhoppningsvis. Men då har vi ju ett problem till, och det är bakgrundsljud som man alltid har i ett vardagsrum. Det är sus och brus, och det är framförallt fläkten i datorn som stör. Det här kan man ta bort. Vi går in här på brusreducering. Och där kan man, där markerar man först ett tyst avsnitt där det bara är bakgrundsbrus. Och klickar på ladda brusprofil. Då vet programmet sen vad det ska ta bort. Sen markerar man hela kapitlet och kör igenom brusrensningen. Det går ganska fort. Sådär, nu är det knäpptyst. Aron påtade med någonting i ett trädgårdsland när Rickard bromsade in och steg ur bilen. Inifrån huset hördes ett rytmiskt trumspel. Det kunde bara vara Mona som satt och övade. Hon hade en säker rytmkänsla, ovanligt för en så ung tjej. Aron hade färdigbryggt kaffe och de satte sig vid det lilla bordet i den lagom vildvuxna trädgården. Fåglarna konverserade varann livligt och spirituellt, och den lilla prydnadsmöllan på gräsmattan knakade lite när vingarna modigt försökte svänga runt, påhejade av den svaga vinden. Mona råkade i bråk med en klasskamrat, jag vet inte varför, och gav honom på käften, sa Rickard och tyckte väl själv att det lät lite komiskt. Ungar har väl alltid slagits, tyckte Aron. Nästa dag är det glömt. Hans pappa överväger att göra en polisanmälan, fortsatte Rickard. Skämtar du, sa Aron, och såg ut som om nästa steg skulle vara att öronen trillade av. Jag kunde avstyra det, sa Rickard. Det verkar ju inte normalt. Trummorna hade tystnat, och Mona kom ut på förstukvisten och fick syn på Rickard. Hej, vad gör du här? Vad är det för värld vi lever i där man polisanmäler barn? Aron såg helt häpen ut. Vilka barn, sa Mona. De andra lärarna tycker att du slås för mycket, sa Rickard. Det var inte jag som började, sa Mona ilsket. Han har för fan retats med mig hela tiden. Sen sprang hon in för att hämta en läsk och de andra två blev ensamma. Hon har haft det lite jobbigt, sa Aron. Hur är det med föräldrarna, försökte Rickard försiktigt och hoppades att det inte var en öm punkt. Det var det inte. Familjen är på väg att flytta till Malmö, men hon har bott hos mig sedan hennes mammas sjukdom blev riktigt allvarlig. Ett halvår ungefär. Mamman är död nu, men till hösten kommer resten av familjen. Det är inget konstigt. Mona är helt okej, men hon har lite humör. Aron skrattade för sig själv. Hon klår upp vem som helst, så det är bara att akta sig. Mer kaffe? Mona kom ut igen med en jättestor Fanta och de satt där tillsammans och hade det riktigt trevligt en stund. Sen ska det vara i den här boken lite musik också. Det är inte färdigt det. Jag kommer säkert att återkomma till det när det börjar närma sig musikproduktion. Så får vi se vad det kan bli.